Här på Älskar Mat så har Smaka på Skåne arrangerat en helskånsk dryckesbar. Det är förmodligen första gången som det har funnits en sån bar där det finns endast skånska drycker producerade i Skåne. Vi har vin, vi har öl, vi har starksprit, vi har alkoholfria alternativ som Prima äppelmust och lemonad. Här finns rubbet och det har varit ett väldigt tryck i baren hela helgen. Det är väl jättetrevligt att Livsmedelsakademin kan göra detta här. Bjuder in så många aktörer från Skåne och visar upp vad vi har. Här står vi med whisky från Ven, jättefina viner från Skåne och vår underbara vodka från Bjärehalvön. Här finns allt från de små lokala producenterna som visar på den bredd vi har med öl och must och cider och vin. Det är väldigt mycket och bra kvalitet på produkterna. Idén till den här baren kom från att vi såg att vi hade fått en sån väldig mångfald inom den skånska dryckesproduktionen de senaste åren. Men det syntes inte va? Men tillsammans som man lyfter fram det skulle vi se en samlad exponering av vägen från Skåne till att bli en riktigt framstående dryckesregion där vi är en bra bit på väg nu. Om vi pratar drycker generellt och Skåne så är ju Skåne av tradition en dryckesregion. Vi befinner oss ju på den agrara gräddhyllan i Sverige. Skåne är den agrara gräddhyllan. Så det tror jag vi har oerhörda förutsättningar. Och det tror jag de senaste åren har visat att vi har producerat viner, både röda och vita, som överträffar de flesta förväntningar. Initiativet att ha en sån här dryckesbar, det tycker jag är väldigt bra för att samla alla dessa bra producenter från Skåne. För att få folket och även producenterna en överblick på vad som finns och vilka möjligheter som finns. Man bildar ett nätverk som tror är väldigt nyttigt för både producenter och konsumenter. Den helskånska baren som vi har här på Älskar Mat, den tror jag kan bli återkommande och jag tror också att vi kan exportera den. För det finns ett sug efter skånska drycker på andra platser. Vi kan köra den i andra delar av Sverige, varför inte i Stockholm. Och även internationellt, säg Köpenhamn eller andra delar av Nordeuropa och Skandinavien.